Hej, jag ska visa dig hur du överför ljud från den här maskinen in till datorn. Och har du inte gjort det än så håller du ner on-off-knappen tills den tänder här på sidan. Och precis under on-off-knappen där så finns det ett hål för att stoppa i den medföljande sladden. Då gör vi det. Så. Och den andra delen av sladden stoppar du in i datorn. Och när du har gjort det så är det den tredje knappen här. Det står som en pil ner så att du hoppar ner till Card Reader. Sen trycker du på högerpilen här som representeras av den knappen undertill. Och då plingar det till i datorn att datorn har hittat minneskortsläsaren som ju denna också är. Nu kommer utforskaren att starta med automatik. Men om den inte gör det så behöver du inte vara orolig. För du kan själv hitta till ljudinspelaren. Starta utforskaren och klicka på den här datorn. Och sen leta upp en disk som du inte känner igen. I det här fallet känner jag inte igen den. Dessutom så råkar disken heta samma som själva modellen på ljudinspelaren. Så är inte alltid fallet. Men om du går in och klickar dig in och ser något som heter stereo så är du på rätt väg. Då är det bara att fortsätta tills du kommer till dina MP3-filer. Här kan du ta och kopiera dem och klistra in dem på till exempel ditt skrivbord. Observera att du kopierar dem. Jag drog dem med höger musknapp nu och klickar på kopiera hit. Inte skapa genvägar, för då får du ju inte filerna utan det är bara genvägar, ikoner till ljudinspelaren. Så absolut inte skapa genvägar, utan kopiera. När du är säker på att du har filerna och att du ser att de innehåller någonting, då kan du också ta och markera filerna i ljudinspelaren och klicka på delete-knappen på tangentbordet. För då får du frågan om du vill ta bort de här permanent och då kan du klicka på ja. Då har du rensat själva ljudinspelaren utan att behöva göra det med knapparna på den. Sen är det bara att koppla ur och jobba vidare. Lycka till!